Och känner du, det knullar någon. Vi har en klassisk. Vad f***n blir det för kärpist? Idag blir det en... ett pitabröd fylld med pölsa. Och inte vilken pölsa som helst. Det här är gjort för män med hår på pölsa. Vi kör igång plattorna här då. Vad vi behöver till det här är pitabröd, vitlök, strössel för sötman, lite sallandet för... ja, ska vi säga, en riktig punch. Lite russin, ströbröd, socker, salt kanske. Vi kanske behöver lite socker också. Ja, det får vi se på slutet. Där tar ju strösslet ut mycket av det fina, söta, helt enkelt. Jag tycker väldigt mycket om att köra mycket, ja, hälsosamma maträtter. Mycket innehållsmat, som vi brukar säga. Mycket underskattat. Och så har vi sallandet. Inte så jävla nice egentligen. Men det är för punchen så att säga. Kör vi ner lite vitlök. Så här. Ja, vad fan, vi tar väl alltihop. Skalarna, de ger en extra krydda till det hela. Lite lök, men spara även lite lök till själva pita pölsan sen. Man vill ha det lite knastret då. Helvete vad starkt det var med den här sallandet. Om ni ska prova sallandet, ha gärna något att dricka som är mindre starkt bredvid. Stek inte vitlöken för hårt, den blir ju... det får inte fram den här riktigt härliga smaken då. Nu kommer det. Bara lite. Ja, vinet ska slås i efteråt. Efter att pölsan har fått ligga och... kan man kalla det sandlaget här? Det ska så nypa ihop. Ut med all skiten. Det här är liksom det göttaste. Levern och kolgrynet. Har ni då någon liten täljare eller någonting kan man alltid kasta åt dem. Där kan man få i sig lite proteiner. Och... jag tänker att man gnaga på det där. Ja, den här härliga leverdoften kommer ju jävla sprätt. Den här leversmaken, ser ni? Får vi till flambering också. Det är lätt. Aldrig fel. Och så, jävla vad seg jag har. Den är härlig. Passar mycket väl till lever, den här kastellerade diablon. En liten spett av den. Ja, fan, vi tar lite till då. Den härliga smaken. Kör ju mycket såna här hälsokurer och sånt för idrottare, filmskådespelare, artister. Och det här är en av favoriterna. Och som jag brukar säga, man får hela kostcirkeln här. Alltså, det är... du har bröd och fett och du har sött och ja. Det är väl allt man behöver egentligen för att få en riktigt härlig kropp. Strössel, saltet. Det ska i efter, inte före. Det går inte att stressa fram en härlig pitabrödspölsa. Utan det här måste få suga ihop lite grann också. Så nu kan jag använda ingen grädde. Och det är för att jag tänker mycket det här hälsosamma. Hälsorika och det är svårt att få tag på riktigt bra ekologisk grädde. Fan, vi kör på en liten skvättare till. Jajamän. Jag kan aldrig lära mig. Så. Russin. Jättefint. Så där, då har vi ju egentligen nu basen för den här härliga pitebrödspulsan. Och det här är ju faktiskt en klassiker. Vi får smaka lite grann här. Ja.
har fått peta i lite utav den här vodkan. Eller har jag gjort det? Ja, där. Vi kör på en skvätt. Så. Ströbröd. Alltid bra att ha. Vi måste få det här att dra ihop så att det inte rinner ur brödan så att säga. Som jag brukar säga, en, två, tre matskedar. Så länge det här tillverkas nu med mycket kärlek, värme och med lite härliga drycker. Då tar vi pitabröden här då. Nu har vi ju förvärmt dem. Eller... ja, varma, fina pitabröd. Träv in tummarna och... sådär ja. Man skummar av lite lätt. Sådär ja. Ser ni? Så här ska det vara. Alldeles perfekt. Det ska glida med. Det är väldigt lätt att det kan bli en liten olycka. Grönsaker har jag aldrig varit rädd för. Jag är känd för det. Jag vet inte om lök räknas som det, men det är det jag brukar köra på helt enkelt. Det fyller på lite grann. En liten rödvinsskvätt där. Och så kör vi en laddning till här. Så ska vi se. Så! Pita-brödspulsa. Ja, så här ser den då ut. Mycket kulinariskt rätt. Ska avnjutas bland vänner. Och snacka om vänner. Här kommer dagens gäst. Otto. Härligt. Fan. Bäst att starta igång förfesten då. Luktar mat ändå ut. Härligt va? Idag Otto blir en riktig kulinarisk upplevelse. Jag vill bara hälla upp. Ja, ingenting att fundera på. Så, låt det börja smaka. Jag har ju gjort som det där. Ja. Ja, här är det. Ja, kanske har du gjort för dig med mig. Spår. Har du spår på det? Bist. Det är ju för jävla fint om man kan bjuda vänner på en middag. Det är som barnkameran då. Håller på med dokumentären vet du. Ja, smaklökarna måste få jobba. Är du har väl lite skål hörde? Ja, det är det. Skål! Sudden death. Och känner du riktigt knull i mun? Ja. Skål hörde. Skål.